Finland är i semifinal i detta hockey-VM efter 3-2 mot storfavoriten Kanada i sin kvartsfinal. Möter Tjeckien som i sin tur slog ut USA. 4-3 slutade den kvarten. Dags då för en ny match i Minsk Arena i Vitryssland. Hjärtligt välkomna hit. Men innan vi börjar med den matchen så måste vi avsluta den som spelades tidigare där Sverige mötte Ryssland. Och det började bra för Sverige. 19 sekunder in på matchen. 1-0. Oskar Möller. Sen kom Ryssland. Plotnikov. 1-1. Shirokov. 2-1. Och Anton Bjelov gjorde 3-1. Och det var matchens slutresultat. Obehagliga scener efteråt. Förbundskapten Oleg Snarox dödshotade Rickard Grönborg, assisterande coach i det svenska laget, som i sin tur svarade med I will fucking kill you. Och det här har förstås noterats av chefer i de bägge förbunden. Så här sa Sveriges general manager Tommy Boustedt när vi träffade honom. Jag ser ju alla matcher i tv med olika alltså skärmar och sånt där. Och det jag ser i tv gör ju att jag häpnar. Jag ser motståndarkoachen stå och dra över halsen två gånger med handen och peka på Grönborg. Och ja, i större delen av världen så förstår ju alla vad ett sånt tecken betyder. Och som Rickard Grönborgs då chef så blir jag väldigt upprörd när jag ser en motståndarkoach dödshota eller mordhota en av våra ledare. Och det har jag aldrig varit med om tidigare. Jag har varit med om att man skriker till varandra och så där, men inte att man gör just det där tecknet, va? Och offentligt också. Yes, please. The gesture, what does it mean? Горло у меня болело. Здесь очень в тренерской очень холодно. И нам выдали костюмчики очень тоненькие. Мы на льду постоянно. Видите, у меня даже голос сел. Ont i halsen, väldigt kallt i ishallen. Hur ser du på det svaret? Ja, först och främst så ser han ju väldigt, väldigt pressad ut. Han svettas hela ansiktet och det gör man där nere. Visserligen varmt ut och varmt inne, men jag tror att han vet att han har gjort bort sig rejält. Att han har gått över gränsen. I det här läget så glömmer han bort att det är hur många miljoner som helst som tittar. Han skickar de här signalerna på att han riktigt inte har det här omdömet. Att värdegrunden, värderingarna är helt fel. Rickard ska såklart inte i striden sätta bara skrika tillbaka till han skriker att han är en fucking kill ju heller. Men signalerna från Snarok är ju så sneda så att konsekvenserna från internationella hockeyförbundet, förmodligen sitt eget hockeyförbund också får man hoppas, måste bli stenhårda. Lång avstängning, böter, vad det nu kan vara. Det har ni efterspelet efter Sverige och Ryssland. Ryssland alltså final, Sverige match om tredje pris mot ett av de lagen som värmer bakom oss nu. Mycket mer om Tjeckien, Finland om en liten stund.